Hej! Hej! Nu har vi kommit fram till Vinströmmen. Ja, Det ligger... Voxnabruk. Ja. Mellan Voxnabruk och... Vad heter det? Åker man från oss så åker man genom Edsbyn och sen är det kanske en... 296an tror jag vägen heter som går utanför här. Mm, Upp emot Los. men man åker typ en mil från Edsbyn eller vad kan det vara? Ja, cirka. Och vi åkte hit nu för att vi ska hit med några kompisar i sommar och det är flera stycken som har sagt jättefint där. Så vi har fått jättemycket tips om att åka hit. Så vi tänkte, eftersom vi aldrig har varit hit och inte hade någonting att göra den här helgen, då åker vi hit och reker lite grann och kollar hur det ser ut. Och man kan stå här med flera bilar och så här. Vi är 3 bilar kanske som ska hit då. Och det verkar finnas gott om plats, men jag kan tänka mig att det är ganska mycket folk här på sommaren också, för det var verkligen jättefint. Ja, här är en inofficiell ställplats. Hette det, kallades det för. Det är liksom en naturlig ställplats. Så. Och skulle det vara fullt här så finns det en camping lite närmare mot Voxnabruk. En camping. En camping. Ja, men det är bra om man planerar att åka. Ja. Och kanske inte finns plats här. Vart ska man ta vägen då? Ja, precis. Ja. Fiskekort är det här. Man kan få harr och öring. Fiskekort kostar 150 kronor per dygn. Man kan få som sagt både harr och öring och bottennapp. Ja. Och det kan ni få se varför. Det är jättefint ordnat också för de här instickarna som man åker in på med, som vi står med husbilen där borta. Så finns det faktiskt bänkar och grillplatser där också. Ja. Och vedbo finns det. Bort igenom där. Där ja. Kan vi gå och kika Skogen. på. Jajamän. Så det är jättefint ordnat här. Ja. Och nu är det slutet av april. Vad är det för datum? Det är 24 kanske? 25. 25. Och det är riktigt aprilväder. Det har snöat, det har varit sol, det blåser, det har regnat. Om vartannat. Vinterväder och sommarväder, Ja. höstväder och vårväder och allt. Det är skönt ändå att vara ute. Ja, det är det. Få lite luft. Ja. Det har blåst ganska mycket. Det ligger massa träd. Ja, efter stormen som var nu sist så det ligger massor med träd. Forsen, eller vad heter det? Ja, Voxnan heter vattnet som går nedanför. Så jag vet inte om det är en bäck eller en å. Ja, eller... det är väl en flod. Ser det ut som. Ja, jag vet inte. Ja, en ström säger Ja. Vattendrag. Men en annan sak. Lite kuriosa. Ja, Pippi Långstrump. Vet med du? röda håret och Jajamän. flätorna. Känner du igen henne? Ja, jag har sett någon gång. Det här de spelade in när hon åker med tunnan i vattnet. Jaha, Ja, det är här. vad bra. Jag har ju med mig öltunnan. Då kan du få åka i den imorgon. Nej, du kan åka. Jag kan filma, ja. Okej, jag får fläta håret och hoppa ner i Ja, tunnan. det är lite häftigt. Ja, Så nu är vi på en kändisplats. jajamän. Lite Ja. dass var det också. Jag vet inte hur det såg ut, vi var inte dit och titta. Nej, Man har ju toa i sin egen husbil. Ja. Så, ja. ja, det fanns dass på toaställen. Ja, men vi får väl gå runt och kika lite hur det ser ut. Ja, Visa, häng med. vi kollar. Här om man vill ta kanoten ner då. Ska man gå här då. Det är långt där nere. Eller, ja, älven eller vad är det? Men är det någon vindskydd med grill skulle jag tro. Lång trappa. Och husvagnar. Det här är fina platser lite överallt. Ja. Fin utsikt. Ja, det var här Pippi åkte i tunna då. Ja. Här någonstans var det. Ja, vi har parkerat borta, men vi har gått och tittat lite grann nu så vi ska byta. Vi ska ställa oss här istället. Stor plats. Lite ljusare. Ja. Lite luft. Sol på oss. Ja, vi ska ha sol på oss. Ja, här står vi nu då. Lite mindre plats. Det är fint här och mysigt. Och för sig själv. Ja, vi står här då. Vilket fantastiskt ställe. Ja, verkligen. Ja, vi åkte förbi. Det bästa platsen var ju där borta, men de var ju upptagen såklart. Man måste nog komma tidigare. Ja.
Det var riktigt fint. Ja. Ja, det fanns på andra ställen och bänk. Ja, vi flyttade hit till det bredare stället. Det blåser och kallt, men han värmer bra den här lillstolstoven också faktiskt. Varmt och gott. Det är fler som vill komma ut i värmen. Vill du veta en sak? De säljer dem där nu på Rusta. Eller halva pris på dem nu eller? 200 kronor. Alltså vi köpte stora solstovar för 4 000. Veckan efter var det halva priset. Nu har det gått ett halvår, då köpte du den lilla för den har kostat 500 hela tiden. Och nu kostar den alltså 200 kronor. 199. 199, fuck Rusta, jag hatar dem. Ligger lite trän här och där. Ja, här har vi vedboden då. Ja. Så. Här kan man ta lite vedpinnar till de här cementringarna. Näverpåsen. Va? Påse med näver om man vill ställa. Jaha, vad bra. Jag tror jag ska gå och hämta vedträn. Ja, björk vinner bäst längst. Ja. Förstå vilka krafter No. måste vara för att få träna och stälpa på det här viset. Ja. Och det blir ju att det blåser mer och mer när det blir mer öppet Ja, när alla det är trän ramlar ner. Så det här är nog fan mer allvarligt än man tror det. Ja. Det har ju varit ganska vindstilla här i Norrland med skogen och allting, men nu börjar det blåsa mer och mer och då blåser ju tränen ner också. Ja.
Nu har vi kommit ner till fiskestugan. Det är väl här man brukar sitta och förbereda sig när man går ut och fiskar. Och i den här strömmen är det ju mest harr man fiskar. Men titta, ni kommer förstå varför man inte kan fiska här längre. Det är tomt i stugan, det är tomt i stranden. Men det är fullt med stockar i stranden. Så det går väl varken fiska eller paddla kanot här längre. Så de får nog ta och röja upp lite om det ska funka i fortsättningen. Men jag förstår att de inte hinner med, för det hade blåst ner enormt mycket trän. Ibland kom det stormbyar som man trodde att trädet skulle knäckas. Man var lite orolig att något träd skulle ramla över husbilen. Men när man skulle filma då var det alltid såklart. Det är korg här under. Ja. Jag vet inte om det kvävs. Nej då. Vänta. Svänger vi på löv. Ja, jag tänkte göra en liten resumé om vad vi tycker om det här stället. Vi kom ju igår, det är lördag idag. Ja. Skål förresten. Skål. Ja, var det som du trodde? Ja du, det var över förväntan. Jag trodde faktiskt att det var en liten väg efter någon liten älv eller någonting. Ja. Och att man typ kunde bara stå, hade man tur så kunde man stå där, att det var 2 platser typ eller någonting. Ja. Och att det sluttade hela tiden, att man fick stå alldeles vid kanten. Ja. Men det var ju många platser. Ja. Och det var ju, vedupplag och allting. Och rökfri om jag skulle stå. Ja, verkligen. Nu börjar det ta sig. Ja, det blir väl eld så blir
försvinner röken då. Ja. Men alltså det var över förväntan och jättemysigt. Skulle vilja fiska också, men alltså jag har gett upp det här. Jag tänker inte köpa en fiskekort mer. För nu har jag köpt fiskekort i 10 års tid. Jag köpte en hov för 10 år sedan. Och det var vilar en förbannelse. Då fick jag aldrig mer fiske. Innan fick jag så mycket fisk, men jag tappade dem hela tiden. Eller jag fick upp några också, men jag tappade bra många. Och då tänkte jag, nu jävla sticker jag och köper en hov. Sen tog det slut. Ja, sen var det slut fiskat. Köpt grejer för flera tusentals kronor och får ingenting. Nej. Men ja, det var ett jättefint ställe. Det var det verkligen. Tänk på sommaren när det är varmt och så här. För nu har det varit lite aprilväder. Det har inte varit så jätteskönt att sitta ute. Nej, precis. Men det kommer nog bli. Ja. Jag har ju sett det här stället på Instagram. Det är många som har varit hit och fotograferat och lagt ut. Och då har man ju mest sett där vid skylten och liksom nerför kanten. Man har ju inte sett egentligen hur stort området är. Nej. Det är ju många fickor. Det får ju plats väldigt många ekipage. Verkligen. Ja, Ja, men så här det- som vi står nu, där får ju... Är vi tre Ja, stycken, ja, den här ledig, lätt. då får ju lätt plats alla tre. Men jag Ja, tror att det står till och med alltid någon här på sommaren. 4 stycken får vi plats eftersom Ja. det är en ficka in där. Då. Ja. Ja, det var roligt att åka hit tycker jag. Ja. Och titta hur det såg ut. Men gud vad träden har blåst ner alltså. Och så Ja. som sagt i älven eller vad forsen eller vad man ska säga. Ja, Har ju Boxland. rasat träd. Och där går i kanotled också. Ja, De kan nog inte paddla kanot där nu kan jag säga. Med Nej. alla de där stockarna jag tvärs över. hoppas att de kommer hit Ja. från kommunen då. För det är väl de som tar hand om det här stället. Mm. De kanske väntar tills det är lite varmare vatten. De Ja. kanske inte vill kliva ut i det där kalla nu. Nej. Jag hade faktiskt löst fiskekort om jag hade haft sån här genomskinligt flöte med en blytyngd i lutet. Och så sätter man typ fluga på den och sen så kastar man så får det flyta med. Så har jag fiskat harför och det är så roligt att se dem nappa på det där. Ja. Så då, men jag hade inga sådana grejer med så. Men nästa gång vi åker hit då kanske jag fixar det. Ja, säkert. Ja. Ja, som sagt. Både hagla, snöa, Blåser, solsken. vindsilla. Och när det blåser, alltså när det har rasat så mycket trän. Det knakar jättemycket i träden Ja, när vi man gick i blir skolan. Man bara oj. Blir lite rädd. Ja, man blir lite nöjd när man ser så många träd. Och Ja. det är nästan inga rötter på de här rotfälten. Alltså, de står nog inte så jättestadigt de här träden. Nej, det är väl sån där sandmo. Tallar har ju inte så djupa rötter. De går ju gärna grunt liksom. Ja. Jag såg ju vissa efter kanten, sandbanken här. Alltså vissa, det är ju ingen jord under, ingen sand Nej. under. Rötterna är ju bara Ja. spreta som spindelben. Liksom. Ja, vissa är helt i luften bara. Ja. Ja. Det tog 2 timmar att åka hemifrån. 14 mil hade vi från Hudik och hit. 14 mil, det är så långt. Ja. Ja, det är nästan Ja. lika långt. Nu som åkte till vi Gävle. över Söderhamn och Bollnäs då. Det går ju att åka andra vägar också men det var inte så mycket Ja, kortare tid. nej. Nej. Men det var värt Ja, att åka hit. ja, absolut. Ja. Synd bara att man inte kan förboka vissa platser. Ja, Om man typ vill åka när de är ett gäng. Och det är ju 15 mil lite långt om det är helt fullt när man ja kommer. men som sagt, får man inte plats här då så finns det ju en camping Ja, längre ner i Boxabruk. Och finns det inte plats där så finns det ju campingar inne i Edsbyn och Alfta också. ja. Och det är inte så långt, ja precis, det är inte så långt att åka. Och likadant så finns det ju lite ställen uppe i Los också. Så man får väl åka vidare. Jäklar vad trän där borta. Ja, vi ska visa hur filma det ser sen. ut. Ja, så det ser ut. Det funkar bra, lillstoven och. Ja, jag är lite ovanför hålan nu så det är Ja, väl mycket därför det ryker mycket. Och kanske lite blöt ved. Ja, Jag plockar några kanske. pinnar och bryter av. En koftar brann ju bra. Det blev bra glöd av koftarna. Och när det är så här lite halvkyligt då kan man ju värma lite glugg om man vill. Ja, Eller koka kaffe det var eller gott med glögg. te eller. Inte säsong kanske för glögg men Nej, men det är gott ändå. Man blir varm. ja. Det är helt otroligt. Vi fick ju ut husbilen så himmelens tidigt i år. Ja, är det 4:e eller 5:e Det är helgen vi är 5:e ute? helgen vi är ute. Ja, förlåt, vi har inte filmat så mycket. Nej, Det är skönt att bara vara ja också. det också. Alltså, man känner pressen att man måste göra filmer hela Ja. tiden. Men jag har faktiskt tänkt så. Jag tänker inte liksom, Nej, det har inte varit som någon- jag ska lägga ut varje vecka. Ja. Så här, det orkar jag inte. Nej, och det har inte varit någonting att filma heller där vi Nej. har varit. Vi har varit på fina ställen absolut, Ja. men det har inte varit något speciellt liksom. Nej. Man måste kunna vara i nuet då. Ja, precis. Ja, jag körde ju lite drönare idag men det var blåsigt när jag körde drönare så Ja, kraschade 2 gånger.
Skulle flyga i skogen mellan träna. Och då drönaren var ibland så känner han av, fast man tar bort det där att han ska stanna för hinder, så känner han av ändå att det är hinder och så stannar han och så backar han själv. Då backar han in i väg ena gången. Ena gången skulle jag göra en U-sväng och trycker på fel spak så kör åt sidan i trä. Ja. Så är det. Gammal drönare så gör inget. Köper en ny, den går sönder. Ja, inte bara. Nej. Även om man är van att spela tv-spel så är det inte samma. Nej. Jag har svårt att lära mig spakarna. Jag tar fel spak hela tiden. Så har man börjat med det där. Det går att ändra spakarna. Så man kan ta en annan spak. Skifta. Men då är man helt inne i det andra också, så man gör lika mycket fel i alla fall. Och det fanns ju ved här, men vi tog faktiskt med eget och växt. Så kan de andra på. Ja, det är väl bättre att de får använda det om vi har eget. Ja, vad vill ni veta mer då? Ja, fråga oss om ni vill veta något. Och småfåglar här. Ja, Ja, domare. ja, de här och så var det den andra tror jag. När jag stod ute och var med lillsolstoven, stod tyst själv, då kom det. Det var säkert 40 stycken fåglar runt omkring en. De trodde väl att jag stod och matade dem. Men det kom en och så trodde den andra att han fick mat, så kom den till. Det var de hur många som helst. Ja, jag gav dem bullar, men det ville de inte ha. Nej, jag verkar plocka frön Eller eller bröd någonting var i det. kottarna. Ja, precis. Det är något annat de vill ha. Guldkorn dög inte. Heter det så, brödet? Nej, det var lingongrova de fick. Jaha. Ja, det vill de inte ha. Det är väl korvbröd de vill åt kanske. Ja, men förra helgen gav de korvbröd, men det dög inte det Nej, heller. det dög inte det heller. Skogsfåglar tycker inte de bröd om. Nej, jag vet inte vad det är för. Ja, det är bra. Det får vi se. Oj. Ja, händerna. Ja. Det är bättre här än den där. Och det har varit lite långt Ja, ifrån. vi vågar inte ställa närmare för Nej, för vi om det blåser hitåt så ligger lågorna mot vi bordet. vill inte elda upp något bord. Vill Eller? inte. Nej. Behöva sticka härifrån. Och den där lilla solostoven har vi en sten under. Och den plockade vi i Abisko. Ja, i vad heter sjön då? Torneträsk. Torneträsk. Det var jättehäftiga stenar där. Jag är en stenoman. Ja, nu fick hon nytta av en sten. Och den är rund. Så den här vill jag ha som karottunderlägg. Ja. Men nu får den vara till solostoven. Det blir inte så jättehett under, men Nej. man vet aldrig. Nej, så precis. låter han stå på sten. Vill inte skada bord. Sätter varg i Forsa idag. Ja, Forsa ligger är det 1 mil ifrån 9 kilometer från oss då. ifrån Hudiksvall. Sprang det en varg över trädgården och hade filmat. Läskigt. Ja. Och först hade det sprungit rådjur, stod det. Sen kom vargen efter. Jag gav Man väl har fått rådjur vittring på de där ibland då. precis. Vi ser om de får bort vargen då. Kan locka bort den. Ja, inte bra när de springer Nej, om man har byarna. hamnat in i samhället så. Man märker att det finns rådjur där. Lite långa vissa pinnar. Men Ja. det går nog bra. Han brinner ur hårt, lilla. Ja, så små Det pinnar. är bra. Ja, det är, Ja, hela korgen full. ja. Det finns ju pinnar överallt så det går att plocka vart som helst. I värsta fall tar man kottar. Ja, det Det brinner vann ju bra. länge de. Men det var fina fiskeställen. Vi gick runt och tittade lite grann. Och lite vikar in så stigar mot lite uddar. Ja, Men uppåt många ställen där, men där går det inte att fiska längre för det låg stockar överallt. Lite synd. Ja, han blåste väl kull nu senaste. Ja, brann du alla hål där. Jäklar, vilken fart. Det är så där det ska vara. Ja, han har bara lärt sig. Han tittade hur lillstor hon gjorde. Och nu brinner inte det, men förut brann den. Ja, lite grann. Brinner i hålen. Ja, man var lite orolig när det blåste som mest. Träna böjde sig väldigt mycket och man tänkte, undrar om försäkringen täcker. Ja, det Om var ett träd skulle blåsa ner en tall bilen. som jag såg genom takluckan. Ja, den var som en pilbåge. Ja. Jag tänkte, nej, tänk om den rasar över. Ja, undrar om försäkringen täcker. Måste kolla Ja. sånt där. Egentligen är det väl inte så smart att ställa sig i skogen heller när det blåser. Men... Nej, men det är inte storm heller. Nej, men... det är inte storm. Men man vet ju aldrig.
Nej, vi såg en rotvälta, en gran tror jag. Ja, här stod den där lillroten uppe. Ja, en liten fjuttig gran. Ja, såg ynkligt ut. Ja. Det måste ju nästan vara någon som har ryckt den. Kan ju inte ha blåst i kull. Ja, jag vet inte. Det var hela roten var Ja, uppe. ja, det var en rot. Ja, så en vindfälla. Ordentligt. Heter det så? Vindfälla? Rotfälla? Ja, fälla blir det om du går där och han smäller upp. Ja. Och det är många som inte vet. Ja, rötterna är som gummiband. Ja. De vill ju dra upp trädet igen. Så... Man ska absolut inte kliva eller hoppa på träden. Eller ens gå ner i groparna under en sån där vindfälla eller rotfälla. För trädet kan fälla upp sig igen. Mm. Och det är de som har dött. Mm. Det var väl några stycken det är- som gick åt nu. Men det är under likadant förra som när stormen. de såger. Det är de som röjer upp i skogen och tar reda på det där. Sågar de av trädet och då blir det ju mycket lättare att flyger upp igen. Så Ja. det finns ju de som har dött. Och Ja, det, ja, absolut. Men man vet ju inte det. Och sen när man är ute och plockar svamp på hösten så ser man ett träd som ligger i kullvält sådär och så sätter man sig på det. Mm. Ska vara försiktig. Ja. Ja, någon pinne till. Jag får röra ner den där. Röra om lite. Ja, nästa helg är det ju sista april. Ja, På torsdag. Sista april och så är vi lediga 1 maj. gå fort. Går fort. Veckorna. Se vad vi ska hitta på då. Mm. Sista april. Har vi inget planerat då? Meningen är ju att vi ska börja åka neråt. Jag tog kontakt med Högbo bruk. Förra året så fanns det ju en extra parkering för husbilar. Man fick stå över natten när vi var där när Dileva spelade. Då hade de ju gjort en extra. Är det dit vi ska? Nej, jag tog kontakt med dem. Ja. Ja, för det står ingenstans på Nej. deras hemsida att de har en sån parkering. Nej. Nej. Och det hade de inte. Inte i år. Nej. Nej. Och det tror jag de förlorar många besökare på. För det var väl en hel del som stod på den parkeringen. Ja, det var jättemycket platser extra. Men de har ju typ 10 platser där annars. Ja, det finns ju en ställplats men det är ju fullbokat Ja. jämt. Ja. Det är en jättefin plats. Mm. Ja, det är fint Svårt faktiskt. att få, ja. Men det Det var ju finns en fullt. träbanor, Ja. klätterbanor Ja, med precis. broar och tunnlar och allt vad det är. Men i år var det ingen extra parkering för husbilar. Nej, Nej. det var ju synd. Ja, var det. Ja, då var det söndag då. Ja, dags att åka hem. Jättetrevlig helg har det varit. Ja, faktiskt. Nu är vi ensamma här, nu har alla andra åkt hem. Ja, de har checkat ut. Då kom finvädret. Jaha. Det har varit riktigt soligt men det blåser kallt Ja, fortfarande. nu kommer det lite snöflingor också. Ja, aprilväder. Ja, verkligen. Så kommer en bil bakom oss nu. Ja. Ja, Men vi ska dricka upp till sista kaffe. Ja. Sen ska vi börja packa ihop ordentligt och ge oss hemåt. precis. Men vi får väl tacka för att ni har tittat ända hit. Ja, det har blivit lite filmer nu men jag har varit lite frusen, har inte velat vara ute och filma heller men det kommer bli
fler filmer framöver nu när värmen kommer. Och Absolut. då hoppas jag att ni hänger med. Ja, tack för att ni tittade. Ja. Och, Skriv gärna en kommentar. ja, och prenumerera Ja. om inte du gör det. Absolut. Och tyckte du han var dålig så prenumerera inte. Nej, det kommer bättre filmer om Ja. inte annat. Ja, men vi säger så. Hej Hej då. då!